Hej allihopa och välkomna till min kanal och årets första Halloween-video helt enkelt. Jag vet inte hur många det kommer bli, men vi börjar med vår första. Det är en ganska enkel sminkning, typ om man har bråttom och behöver göra någonting. Det där var äckligt, såg jag tappade en massa foundation. Men vi börjar med att sätta foundation i ansiktet. Jag tar en liten ljusare foundation för att man ska se så icke-levande eller rolig ut som möjligt. Vi provar att sätta foundationen med lite puder, för som sagt, vem vill inte vara flawless hela kvällen? Dags för vax. Dags vax. Nej, jag tar det med en spatel. Och seriöst, i denna videon, jag vet inte hur många gånger jag räcker ut tungan. Jag vet inte varför, I'm sorry. Med vaxet så har jag lite, vad heter det, vaselin på fingrarna för att det ska vara lättare att arbeta med. Jag sätter vaxet, ja, på pannan. Och sen så var det kletigt och äckligt. Ja, det var inte så fräscht. Och jag tar min spatel och alltså fördelar ut det jämnt på själva hyn och tar bort alltså kanter och sånt så att det smälter in väldigt vackert och fint. Sedan så gör jag ett litet jack i själva såret som man ska kunna öppna upp sedan. Detta går jättebra även att göra med papper hemma, men nu hade jag vax. Jag tycker bättre om att jobba med vax faktiskt än papper. Latex. Det luktar riktigt äckligt. Jag kommer använda en svamp och då gör jag ett lager. Sedan så låter jag alltid det lagret torka. Och så göra ett lager till helt enkelt. Tänk på att dutta dit lagret så ni inte drar latexen. För när den väl börjar torka och ni drar så kommer det bli skrovligt. Och det vill vi inte ha. För då kommer det se jättekonstigt ut. Sen så kör vi en liten vattenfärg. Och jag har en svart färg från Grimace. Tror jag det heter. Du blandar den med vatten och så duttar jag den liksom i såret för jag vill ha en mörkare botten för att få en dimension, heter det där? Ja, en lite 3D-effekt helt enkelt. Sen öppnar jag upp såret lite mer som ni ser där, för jag kände att nej, men det räckte inte, så att jag tar upp latexen tänkte jag säga, själva vaxen. Sen så använder jag mig utav ett blod som är alltså som torkat blod, tjockt blod om man säger så. Jag kommer även gå in med ett flytande blod, alltså mer färskt blod senare. Och det gör ingenting om det går sönder lite. Det ska ändå vara söndrigt. Nu kör vi det flytande. Och då bara lägger vi det och gossar på överallt. Och jag kommer även sedan att använda en svamp och som ni ser här och dutta på lite runt omkring så att det har blödit lite. Sen tar jag en liten palett. Alltså ser ni hur mycket räcker upp tungan? Och den här paletten, det är sådär nu att nu tar du de färgerna du vill för att du ska se glåmig ut. Lila, grå, röd, blå, svart, vad du nu vill ha. Och så blandar du ut det tills du får en OK-färg. Jag var inte jättenöjd med min färg, men whatever. Här så har jag använt mig utav en plastmugg och tagit sönder plastmuggen så det ser ut som glassplitter helt enkelt. Och då tar jag lite latex vid kanten på plasten. Eller den glassplittret jag har. Och så sätter jag dit det i det köttiga såret. Och sen lägger jag på lite mer blod och så vidare runt omkring. För att det ska se fint ut. Sen så helt enkelt så kör vi lite mellan läpparna. Jag tar det flytande blodet och även lite svart vattenfärg. För att det skulle bara se lite äckligare ut. Och så på tänderna självklart. Och sen sagt fyller vi på lite blod runt omkring. Där själva glassplittren ska vara. Så det ska se helt enkelt ut som att det är glassplitter som åkt in i din hud. Där har ni det slutgiltiga resultatet. Tumma upp denna videon om ni tyckte om den. Vill ni se fler Halloween looks innan Halloween nu är. För det är väl till helgen tror jag. Så tumma upp den som sagt och kommentera här nere. Så ses vi i nästa video. Hej då!